Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Clone Drone in the Danger Zone som har kommit med lite nytt trallalala. Raptor Challenge, Raptor Insanity. Ja, vi börjar med Raptor Challenge och ser vad det är för något. Den nya enhet, Jeffrey Wong. Okej, Jeffrey, let's do this. Vi ska alltså möta... Ja, det... Fire! Fire! Fire. Okej. Okay. Vart har vi Flame Raptors? Hallå? Hej, hej! Vad söt du är! Jag tänkte döda dig. Oj, du vill elda på mig. Det vill inte jag. Hopp! Aj, inte svansen! Nej! Hopp! Jag vill inte brinna! Du var söt! Nej, men hallå, hur ska jag döda dig då? Ja, flytt. Kom igen nu då, Bosse, Lasse. Det här är ett hörn. Nu dog jag. Okej, Ruben. Hörru Ruben, kom igen nu. Det här fixar du. Du är 25 år och är gruvelektriker. Okej, mer aggressivt. 10 banor, inga problem. Hej, hej. Och så måste vi hugga snabbare. Så där ja. Okej, den är ganska stel när den står och eldar så där. Ja, tack så mycket. Det var skönt att de kommit med en uppdatering. Jag börjar nästan tröttna på det här spelet, men jag tycker det ändå är väldigt roligt. Nu säger jag. Båge. Bow please. Kom igen nu Ruben, det här fixar du. Ett skott rätt i raptorn säger jag. Där har vi titeln på det här klippet. Rätt i raptorn. Hej, hej. Och du sitter på... Det sitter en tratt på den där. Oj, oj. Och hej. Du kommer elda sönder dina polare. Hur tänker du där? Och bam. Haha! Take that. Och de här ska inte vara svåra, alltså. Och hej. Jag sa, och... Hej där. Och smask. Men, alltså, han fick ju rygghugg, men det... Det struntar ni. Så ja, tack så mycket. Tack. Lite grönt också, vad mysigt. Turn up for what? Det är hit, okej. Nu kör vi. Rock and roll. Archers and lava. Yeah, that is archers and lava. Archers and lava. Ja, vi tar och blockar lite pilar. Ja, det är archers and lava. Yeah. Kom igen nu, Bosse Lasse. Åh nej, hej. Är det även någon raptor där också, eller? Gud vad jag siktar illa. Gud vad ni siktar illa. Vad händer? Wow! Den träffar väl. Ja, tack så mycket. Jag vågar inte riktigt gå fram här, utan jag tänkte först att jag ska bara ta ut dem här. Bam, pap. Så, och här kommer raptorn. Hej raptorn. Åh, vad du är en hoppedoppare. Sitter en bågtratt på den och härjar. Där är ett skottträff. Där känns som raptor känns som man vill ta på range. Nej, inte eldas. Och så hoppar han. Nej, fel håll. Woho, läskigt. Åh, ge mig energi. Var tog du vägen? Åh, du står i mig nästan. Hål. Okej, här vill vi inte vara. Jag vill absolut inte vara där i närheten av lavan, känner jag. Woho! Men ofta att jag missade där. Ha! Take that. Och lever du? Nej, du rullar. Smask på dig. Mums vill vi ibland. Dumb ways to die. The Raptor Forest. A dangerous place. Energy please. Kan vi spamma lite mer pilar? Ja, två. Men varför ett sågblad där? Det vet inte jag. Okej. Okay. Ja. Hej. Och det här är en skog tycker ni. Hej små raptorer. Bam. Bam. One down. Oh, jädra, där gick jag nästan i ask! Askebuskebuskebus. Oh, farligt. Spring. Ni är ganska snabba. Haha.
Bam! Ägda. Det var ditt lik som flög. Din mamma är en wood human. Vad skönt det med lite nya grejer alltså. Raptorerna ska kunna dyka upp i Endless Mode också. Och Raptor King. Oh my god. Då tar vi en klon. Nu det känns som läge för en klon tycker jag. Ruben, ja, du har hittills gjort mig väldigt stolt. Mycket mysigt. Hej hej Raptorkungen. Vad gör du då? Wow, hej hej. Bam. Raptorkung. Bam. Nähä du. Och nu brinner jag. Det är så trattigt när man känner att nu är det kört. Hej hej, här ligger ett ben. Två faktiskt stånga svärnsche. Och den långa ludna tratten. Och kan ni inte bränna varandra? Haha. One dead raptor. Åh, miss. Miss. Och så sitter så är det archers och lava och fan hans monster. Och så trattrobot. Hatar trattrobotar. Ah. Där. Hörde du? Där har du inga ben kvar, ser du. Åh. Gud vad det hoppidoppar. Så, där är du död. Kan vi ta och plocka ner er här bara? Och så tar vi lugnt skikt. Alltså, mustrött. Så, och så dödar vi dig. Nej, men här. Går du och... Så går du inte och dör. Det där känns jättefarligt. Hej, hej. Och hej. Nu dog du. Smask. Men menar ni på riktigt att jag ska behöva hoppa över lava för att hoppa dit? Det är ju farligt. Hej, hej. Och den där du. Ska du skjuta dig själv då? Vi skjuter själv då. Jag sa skjut dig själv då. De här orangea kanterna var inte så roliga för att jag trodde det var lava nästan. Bam! Snart har jag klarat det här. Hur långt är det kvar? Det vet inte jag. Jag ser inte det där. Men jag kan se det här. Nu har vi gjort över hälften. Vi behöver en klon. In the danger zone. Mammas för det bibblan. Ja, det är faktiskt. Det finns väl inga bättre vänner än sig själv. Hej, hej. Åh, kom igen då. Den missen du, Bosse. Kan inte. Tack. Hörru du, Jettis. Sluta. Wow, det där är jättefarligt för dig. Men. Det där är farligt för mig också. Hörru ni. Trattisar. Åh, kom igen då. Smask. Kom då, Jettis. Hopp. Parerat. Och. Panerat. Yes. Parera panering. Rulltårts bugget. Det låter gott faktiskt. Men kan ni sluta för... Nej! På riktigt? Hur dum får man vara? Bara stå still sådär. Du är lite korkad ibland. Jaha. Tratthård. Fan där. Ja, du har vi tagit benet på i alla fall. Det var ju alltid något. Men du har ju ändå Jettis. Jetti! Kan vi inte locka in er här? Nej, rull! Defeat. Kalkon. Bra! Okej, kom igen. Gavin, purple, bra färg. Det har vi lyckats bra med tidigare. Han är en lifeguard, alltså vad heter det? Inte livvakt. Badvakt typ. Det är en lifeguard. Urli. Det gör det. Okej, nu ska vi fixa det snabbt. Nu vet vi hur strategi och allting. Hej, hej, börja elda. Så ja. Och så kommer jag från sidan här. Och då tappar du... Nej, du tappar inte benet. Kom igen, elda då. Ja då. Så ja. Död liten raptor.
Smask fyller bubblan. Ja, ja. Jag var faktiskt uppvärmd. Då kör vi båge. Tjalalalalalalala. Bla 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 bla. Hej. Kommer du hoppa någonting? Det vet inte jag. Varför siktar jag så lågt? Ja, det funkar ändå. Hopp. Och nej, hej du. Woho, fothål. Mår du bra? Det vet inte jag. Hopp. Och smask. Och skonk. Och donk. Rock and roll. Bad sword robot. Ja, det var faktiskt. It did not protect the plane raptor. Helt korrekt. Take that. Plane raptor put an archer on its back. Step 1, knock the human down. Step 2, the archer shoots it. Bam. Nu ska vi spamma pilar. Vi skiter nog i att blocka pilar. Och så tar vi någon annan sen istället. Just det, det var den här, ja. Och hej. Och på. Vart hade vi den där då? Och så är det lava här, ja. Och hopp. Hej, hej. Wow, mammas bröd. Kom igen då, ge mig pil. Ja, men du kan inte hålla på och hoppa så där när jag ska skjuta dig. Nu. Jaha, tycker du det här gick bra? Va? Tycker du det här gick bra? Nej, just det. Nu är jag på G. Mums vill bli bland. Yes, box. Nej då. Jag ska inte burna någonting, alltså. Vi fortsätter med lite energy capacity. Kan vi skjuta mer pilar, kärre? Och så har vi sågbladet här. Jag förstår inte riktigt varför det är sågblad där. Är det ett sågblad som syns? Och här kommer ni hoppandes, ja. Kom se. Hej. Och jag trodde jag skulle döda dig där. Där dog du i alla fall. Och så har vi en tratt där. Den sköt vi i svansen. Ja, ja. Hej. Såja. Nemars problemars. Lucky. Escape. Jag är knappt in i den. Raptors with robots. The raptors love this level. So give me a clone in the danger zone. Do you have any clones? Yes, no. But I am the best version. Där hade vi den där tratten. Bom på dig. Åh, det där var dåligt. Inte slåss. Det där, de är inte så duktiga på att hoppa de där. Så jag tänker om jag hoppar upp här nu. Hopp! Hej. Skjuta. Så. Ja, vad tycker du om det då? Vad har vi med för trattskaft? Är någon som hoppar? Jag vet inte riktigt var. Där är du. Hej. Och rätt i raptorn. Det var väl inte så smart av det, va? Och där rullar du ner i lavan ditt hår. Take that. Bumparapara mera kloner. Fan, nu går det bra. Jag förlorar lite av ett ben där tydligen. Det märkte inte jag. Eller foten är mer. Jetpack box. No need. The raptors are pretty fast. Är weird kanske? Ja, det kör vi faktiskt. Du ska ju ta klona, jag vet. Nu kommer jag liksom vara jätteledsen över detta. Bam. Ja, nu då. Så, entra to go. Är du lugnt och balanserad? Hej. Du var inte så lugn och balanserad. Wow. Men inte... Du går in i väggen.
Mask, filibombamp. Sådär, ja. Det känns som det går smidigare nu. Nu tar vi en klon. Oh my god. Åh nej, då vi... Vi kör en arrow with. Får vi inte sikta lika bra. Det här kanske är det sämsta jag gör. Genom att ta den. Men, ja, det får vi se. Det kanske går jättebra. Det vet man inte. Hej, hej. Jag sa hej, hej. Hej, hej. Och hej, hej. Kommer det mer? Hej, hej. Vad vill du då? Du vill tydligen döda mig, ja. Mm-hmm. Åh nej! Åh nej! Det där var elakt! Elakt, elakt, elakt! Wow, oj, oj, hej, hej, oj. Så. Du får jättegärna hoppa upp här. Wow. Så, och så har vi... Trattis, trattis! Wow. Så, nu är det någonting kvar. Och jag antar att det är där uppe. Hej, hej! Va? Ohohoho. Jag fick du ett skott rätt i sig. Ah, inte i mitt ansikte! Vad fan? Trattbot. Nej, men inte hoppa så där. Hörru. Ah! Ah! Ohohoho. Det där kunde ha blivit farligt. Men vi klarar det. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Det var inte roligt. Det var inte roligt. In a dangerous... Hej, hej. Okej. Wow, det här kommer inte gå bra. Oh, rulltårts baguette. Kom igen, säg att vi träffar den där nu. Nej, du, ja, vi träffar ju, men vi träffar inte rätt. Och kan vi bara diskutera det här, grabbar? Holgas Bosse, nu brinner min fot! Åh, nästan ner illa. Hej, hej, spindel. Du står jättedåligt till spindeln. Nemas problem, alltså. Let's do this. Du står där och brinner, ja. Där dog du. Och så kommer du här och springer. Och så hoppar. Där dog du för att du hoppade i eld. Tyckte det var bra. Åh, snart klara! Mera klons. Ska vi klara en challenge? Oj, my guide! Yes, fox. Och hej. Oho. Och ska... För de här vill vi inte komma nära så de får svärd. Och ni är ju skadade. Det är ni ju. Men inte så skadade som jag vill att ni ska vara. Och hej. Ajaralla, karamba! Kom igen nu, det är ju så nära. Det är så nära. Och handsvetten kommer, handsvetten går. Vem är det som handsvetten får? Ja, men det där skottet. Kom igen, Bosse. Nej! I luften! Alltså, det är bara två archer. Så svårt ska det vara. Kom igen, fokus. Fokus, vilken fokus! Jag fegar och kampar och fegar.
Kan jag, alltså, att de är två gör det lite jobbigare. Och det där skjuter emellan dem. Det är ju väldigt användbart. Okej, nu har vi en med svärd i alla fall. Jag träffar ju dig, hörru. Åh, vad tur han har. Så, one down, one to go. Då tar vi och svärdar upp det här. Jag har inte block. Smask, filibom, bom, bam, bum, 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 bum. Nu är det sista banan. Kom igen nu, figgen, tumma upp för att jag ska klara detta. Shota hade lite anlej. Jag är jättenervös. Oh. Kom igen nu, Gavin. Smask. Ja, vi har inte så mycket annat val. 9 månader. Oj, ni har fått en annan bakgrund där, vad trevligt. Hej, hej. Gud, vad jag skakar senare. Waba. Okej, okay, nästa. Hallå, vart är ni? Åh, hej, hej. Okej. Jag träffar ju dig rätt i bröstet. Hårdtratt. Åh, vad jag hatar. Hammerbots, hammerbots, hammerbots. I hate. Åh, alga. Gott och vill gott. Åh, hej. Att du inte dör där. Det är helt sinnessjukt. Ni tar och klämmer in mig här ett hörn. Det gillar inte jag. Nej, men du! Jag träffar ju dig! På riktigt! Ja, men alltså den där lille tratten! Den lille tratten! Så, tack! Hoho! Och din gamla hoppelierka! Tack! Joho! Oh, så nervös. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om det här? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Vad tyckte ni om raptorerna? Jag tyckte om dem. Hoppas det kommer mer enheter. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej, hej! Jag städar upp det här nu då. Hej då!